Välkomna ska ni vara till Jags tält idag. Bredvid mig här står Anders Wiklund som ska få presentera sig alldeles strax. Jag heter Cecilia Blank, är god man till föreningen Jags ordförande Magnus Andén som har åkt hem. Men han har varit här och invigt den här veckan i tältet och varit här några dagar. Men jag företräder honom även när han inte kan vara med. Jag ska säga några ord om föreningen Jag först. Om det är någon som undrar vilket tält ni har hamnat i så ska vi gå in och prata med dagens gäst alldeles strax. Föreningen Jag är alltså Sveriges intresseorganisation för assistansanvändare med intellektuella funktionsnedsättningar. Medlemmarna är i alla åldrar från hela Sverige. Enligt stadgarna som finns i föreningen Jag så måste man ha flera stora funktionsnedsättningar varav en är nedsättning av den intellektuella förmågan för att bli fullvärdig medlem med rösträtt och vara valbar till styrelsen. Alla andra kan bli stödmedlemmar men får inte vara med och bestämma. Föreningen Jag är unik på det sättet i Sverige och förmodligen i världen. Föreningen Jag är här i Almedalen hela veckan för att markera medlemmarnas plats i det demokratiska samtalet och i den gemenskap som finns här i Almedalen mellan personer som vill vara med och påverka samhällsutvecklingen. Medlemmarna är inte passiva mottagare av stöd utan kan tack vare den personliga assistansen vara delaktiga och bidra på samma sätt som andra. Och sen är det ju så att en politisk fråga som är oerhört viktig för medlemmarna i Jag, det är förstås rätten till personlig assistans. Det är nyckeln till livet och till samhället. Utan assistans är ingenting annat möjligt. Och personlig assistans är inte dyrt. Försök att köpa någon annan tjänst för 288 kronor i timmen. Alla andra insatser är dyrare och sämre alternativ. Vi kämpar också för rätten till en god man som man kan kommunicera med. En bra utbildning. Ett meningsfullt arbete. Rätt till tekniska hjälpmedel. Och så ett tillgängligt samhälle. Och vi vet att alla människor har något att säga. Anders Wiklund, berätta. Vem är du? Tack Cecilia. Ja, vem är jag? Hörs jag bra till att börja med? Ja. Jag är sedan, det här är min sjunde arbetsdag som huvudsekreterare i LSS-utredningen som vi kommer kalla oss. Vi har ett längre formellt namn enligt regeringen men man fick byta så vi tog ett som gick att uttala lite snabbare. LSS-utredningen. Vi kommer att vara tre stycken som jobbar varje dag för dag i den här utredningen. Jag svarar på alla frågor som direktiven innehåller för det är ganska många. Själva utredaren då, Desiree Petrus, som ju då tyvärr har fått ställa in alla aktiviteter. Hon är här men kan inte delta i någonting. För hon har fått en infektion på ett ställe som gör att hon inte kan prata. Och hon har väldigt mycket att säga och inga powerpoints eller någonting. Så att inga reservplaner. Reservplanen är att jag företräder henne i alla fall i några sammanhang. Jag är ekonom från början. Jag har jobbat mycket med socialförsäkringsfrågor. Så att jag har varit inne lite och touchat på det här området som jag ska utreda nu. Så att jag är lite allmänbildad på området men kommer behöva läsa in mig. Däremot de två personer vi nu ska försöka hitta, jag och Desiree, då hoppas vi såklart att vi hittar någon som, åtminstone en av dem som kan det här området utan och innan. Det vore en bonus. Men de ska kunna annat också såklart och vara tillgängliga och så vidare. Så vi är inte fullbemannade än men jag och Desiree har ju börjat att prata ihop oss om hur vi ser på uppdraget. Hur vi vill jobba och sådär. Men vi har inte landat i särskilt mycket annat än att vi har en uppfattning om vad direktiven vill att vi ska göra. Och det är ju då väldigt mycket. Och vi kommer hålla på också väldigt länge för att vara en utredning. 2018, 1 oktober, så lång tid har vi på oss. Sen kommer vi ta ställning till om vi kanske ett delbetänkande så att man efter halva tiden säger att i de här frågorna har vi nu satt ner foten. Men det har vi inte bestämt än. Så antingen blir det delbetänkande eller också kommer allting samlat mot slutet. Väldigt viktigt är då att det står ju tydligt också i direktiven och något annat fungerar liksom inte. Det är att vi måste ha mycket kontakt med bland annat er och många andra aktörer. Det finns ju väldigt många som kan saker från olika aspekter.
utförare, brukare. Det finns myndigheter som har jobbat mycket med det här. Det finns tidigare utredningar inom området som inte har lett alltid till så mycket, men jag tror ändå att de har kommit på en del saker som vi inte behöver uppfinna en gång till och så vidare. Så att vi kommer ju försöka gena så mycket som möjligt för att inte bara göra om det som alla andra har presterat tidigare. Det är ju det att det står faktiskt på några ställen i direktivet att inom den här frågan har den och den utredningen föreslagit saker, men regeringen bedömde inte att det var tillräckligt utrett och har då inte gjort någonting. Så vi måste ju försöka nå hela vägen fram. Och jag har skrivit ner alla de frågor som vi ska svara på, men jag tror att ni också har läst direktiven ganska bra, så jag ska inte gå igenom det. Men vi kanske kommer in på det under frågorna och frågestunden. Absolut. Nu är ju du, som du säger, då, 7 dagar gammal i jobbet, så att vi har förståelse för att du inte har alla svaren, naturligtvis. Så är det ju. Men en fråga som man ställer sig när man läser direktiven och utifrån vad som händer i övrigt nu, det är ju då att en modell för assistansersättningen ingår i uppdraget. Och samtidigt så har regeringen lagt ett lagförslag om att själva ta hem, så att säga, makten över hur assistansersättningen ska utformas i olika schabloner. Man vill kunna ha möjlighet att göra flera schabloner och man vill kunna differentiera schabloner. Och man vill kunna göra de här ändringarna med väldigt kort varsel. Hur hänger det här ihop? Det här känns som en dubbeljobb. Jag tror att det är ett vanligt problem med utredningar, särskilt de som håller på lite längre och där det är väldigt mycket intresse politiskt och från många, att saker och ting händer under vägen. Det de har lovat oss är att de naturligtvis informerar oss och har en dialog om saker som de håller på att ändra. För det ändrar ju lite grann på förutsättningarna för utredningen. Att vi har ju nytt att förhålla oss till då. Så jag kan bara hoppas att de inte ändrar på saker som ställer till det för oss. Utan att det de gör, alltså det är de som bestämmer naturligtvis. Men det underlättar ju vårt jobb om förutsättningarna, om det inte rörs om för mycket samtidigt som vi utreder frågorna. Så att de här senaste vändningarna har jag precis hunnit sätta mig in i lite ytligt. Jag försöker förstå dem bättre här närmaste tiden, vad det är egentligen som pågår och är på gång. För i våra ögon så kom de här nästan samtidigt, direktiven och lagförslaget. Så jag tänker att det fanns någon tanke, men det är ingenting som har kommunicerats till er i alla fall. Nej, de har bara sagt att ni ska veta det, att vi jobbar på de här frågorna också i ett mer kortsiktigt perspektiv. Sen är det bara hoppas att det inte påverkar det långsiktiga för mycket. Så jag tror att det ingår lite, det är svårt ibland, det är svårt att säga att under de här närmaste 2,5 åren så gör vi ingenting, så ni får jobba i fred. När det är för mycket liksom politiskt tryck. Men vi hoppas att det håller sig på en sån nivå att vi kan hantera det. Det står i direktiven också, och det är vi glada för, att LSS även fortsättningsvis ska ha ett fokus på personer med de största funktionsnedsättningarna. Att det är de som ska vara målgruppen för LSS. Det står kanske inte riktigt lika tydligt att just assistansen. Därför att idag är det ju så att LSS personkretsar är ju de som har stora varaktiga funktionsnedsättningar. Och sen är ju assistansen ytterligare ett urval av de som ändå har de allra största funktionsnedsättningarna. Och det här är ju tydligt uttryckt i förarbeten och de lagändringar som kom efter det. Hur tolkar ni den här frågan? Direktiven är ju intressant skrivna på så sätt att å ena sidan trycker man väldigt mycket på att det ska göras förbättringar, det är saker som inte fungerar, och så lyfter de fram, det finns ett antal påståenden här. En del påståenden kan man säga att det är regeringen som står för det är ingen annan källa. Och ibland så säger de att den där myndigheten och den utredningen har ju sagt och liksom ett massa då, att någon i alla fall har tyckt att det finns en massa problem. Och då vill de att vi ska titta på de problemen och hitta lösningar. När det gäller då LSS, alla aktiviteter i förhållande till personlig assistans, så det går ju liksom inte att komma ifrån att det står att det kan göras saker kan göras bättre. Då vill de veta hur det skulle gå till. Och just det här att man ska välja rätt medel hela tiden. Samtidigt så står det ju att kostnaderna är för höga för personlig assistans. Assistansersättningen är hög, har ökat, och den ska minska. Och hur vi hanterar det där, för det finns ju två sätt att se det. Antingen så försöker vi säga att inom given ram nu, för det är inte vi som bestämmer hur mycket riksdagen vill satsa på olika politikområden, så tycker vi att om man gör så här så får man bort en massa stuprörstänkande och då kommer pengarna använda, då får man ut mer värde för de pengarna som finns. Det är ju liksom, det är ju ekonomens, det kan man alltid göra. Hur lite pengar man än har så kan man alltid titta på, kan vi göra det ännu bättre för dem genom att göra så där istället.
Men den här stora frågan, vad är ekonomiskt hållbart? För det nämner de ju då. Det ska vara en ekonomisk hållbar utveckling. Där står det ju inga belopp. Där har ju vi en stor frihet som vi måste fundera på. Och jag kan ju tänka, ett sätt är att göra olika scenarier. Ett sätt är att bibehålla status quo i totala kostnaderna, men om vi gör så här så får vi ut mer värde för brukarna, för de som behöver. Det är liksom, vad är det här till för egentligen? Det är inte till för några andra än de pengarna, de som behöver hjälpen. Och det andra är att vi kan ha ett scenario att om vi antar att det här är 10 miljarder för mycket, tycker regeringen, som de säger att det kostar för mycket, då kan man göra så här. Det där får vi fundera på om vi jobbar med scenarier eller om vi får ett förtydligande från regeringen vad de menar. Men det är ju med flit de inte har satt ner en siffra. De har bara sagt att det ska vara ekonomiskt hållbart och minska kostnaderna. Tack. Och betyder det att du ser att det finns möjlighet att tolka direktiven så att personer med de största funktionsnedsättningarna är fortfarande de som ska ha tillgång till den personliga assistansen? Det är ju, så är det ju möjligt att tänka. Mm. Att man prioriterar på ett nytt sätt. Så att det inte, eller fortsätter prioritera ja, på det man sättet. Man fortsätter att prioritera så, ja. Mm. Mm. Absolut. Mm. Och du var inne på det nu, men alltså bryta kostnadsutvecklingen genom att utveckla alternativ till assistans, står det. Och då blir vi lite fundersamma, för vi har själva gjort en del kostnads... Eller ja, vi tittar på kostnader ibland är det SKL har en del jämförelsetal, kostnad per brukare man kan titta på, där man ser, kan jämföra olika insatser och vad de kostar per timme. Vi har själva gjort en del uträkningar när vi jämför med gruppbostäder till exempel, som ibland framhålls som ett alternativ som skulle vara billigare. Och inget av dem är ju det. Personlig assistans är ju det ojämförligt billigaste alternativet, och de andra upplevs dessutom som sämre. Så att för oss är det lite svårt att tro att det går att tillgodose samma behov billigare än för 288 kronor i timmen. Och då tänker vi så här, handlar det här egentligen om att det ena är det staten som betalar och det andra är det någon annan som betalar? Vi kommer att ha ett samhällsekonomiskt perspektiv. Sen vet jag att regeringen vill såklart ha det här. I analysen så måste det framgå hur påverkar det här kommunala sektorn, landstingssektorn och statliga sektorn. Men vi tänker ju se det som en helhet såklart, och sen får politikerna ta ställning till det. Om vi visar att det här skulle vara samhällsekonomiskt effektivt, och så säger de att tyvärr är det så att staten tänker inte ställa upp med mer än så här, så att det får bli kommunerna. Då vi tänker ge dem ett underlag så de kan välja så. Men vi kommer ju inte titta bara på statlig sektor och bortse från att det här pumpar upp kostnaderna någon annanstans. Så om ni har rätt, alltså vi vill ju titta, det har ju, jag vet att många har tänkt och räknat på det här, och vi måste skaffa oss en egen uppfattning och kanske räkna själva också för att känna oss trygga. Men vi kan ju komma till den slutsatsen. Det är ju en tänkbar slutsats att det går inte att göra på något mer kostnadseffektivt sätt än detta. Då får vi säga det till regeringen. Då kanske de blir besvikna, men alltså på något sätt har ju vi helt öppna möjligheter här att säga att ni ville att vi skulle föreslå saker, men vi hittade inget bättre än det som är idag. Men vi kan också vara väldigt radikala och ändra om allting och säga att lassa över allt på kommunerna, eller låt staten ta allting, eller landstingen, eller... Alltså det är ju en bra utgångspunkt. Skattepengar är skattepengar. Det är ju så, tror jag, som skattebetalarna ser det. Men det är ju inte riktigt så som diskussionen har förts senaste tiden. Nej, det är möjligt. Det låter bra. Ett brett perspektiv, en bred ansats. En annan sak som vi då hör, och bland annat när de här direktiven presenterades, så var det ju ganska mycket fokus på att det har, så att säga, det ska vara ett nollsummespel. Så att det man ska utveckla måste bekostas inom ramen för det, för de kostnader, som de pengar man har redan nu. Och i praktiken då så låter det som att det här innebär att det är jags medlemmar som ska betala för utveckling av insatser för helt nya personer i LSS. Kan det bli så? Jag håller med om att i direktiven är det ju så att det sägs att saker och ting behöver utvecklas, och det kan kosta pengar och det måste finansieras. Och den enda finansiering man nämner, det är ju assistansersättningen. Så är det är helt sant. Det kan bli så. Det står inga andra alternativ. Det står inte att ni får gärna föreslå skattehöjningar eller avgiftshöjningar eller något annat. Jag håller med. Bedömer ni att det här är problematiskt? Det beror på vad vi kommer fram till. Vi har ju förhållas till de här direktiven. Sen om vi, när vi börjar ha egna åsikter och upptäcka saker, eller återupptäcka och börja ha uppfattningar, då får ju vi har ju en dialog med departementet hela tiden. De vill ju följa hur det går för oss, och om vi då säger att nu pekar allting åt det här hållet, det kan vara ett, är det ett problem för er eller inte?
De styr ju oss, alltså, vi jobbar åt dem. Vi är en myndighet under regeringen. Men samtidigt vill ju de att vi ska tänka oberoende. Det är ju ingen risk att de säger att nu får ni bara tänka så där. Då hade de inte skrivit de här direktiven som de är gjorda ändå. Jag utgår från att det brukar inte vara några problem. Jag har jobbat i statlig utredning förr och politikerna vill ju ha upp liksom allting till ytan. Sen vad de drar för slutsatser, det liksom är nästa steg. Vi hörde på seminariet igår morse, där jag förstod att du var med också, om att den utredning som låg till grund för LSS en gång i världen hade också såna här direktiv från början, att det skulle inte kosta mer än nuvarande insatser. Men att regeringen insåg att det där var ohållbart om man ville göra någonting som är bra, så att man ändrade på det. Kan det vara någonting som ni kommer att be regeringen om då? Det visste jag faktiskt inte. Så ny är jag, så att jag måste upptäcka de här sakerna. Så att jag väljer att inte svara på den frågan. Okay. Då kan du ta det som en idé då, när ni märker att det här blir svårt. Idag är det ju så att LSS är ju en valfrihetsreform på många sätt. Och det gäller ju inte bara, så att säga, om man har personlig assistans, att man själv ska få välja vem man vill anställa och hur man ska lägga upp assistansen och hur man ska använda sina timmar. Utan det handlar ju också om hur, att man faktiskt har rätt att välja mellan olika insatser i LSS. Inte så att man får det man pekar på, som en del tror. Men däremot är det så att om jag ansöker om assistans, så är det min rätt till assistans som ska prövas och ingenting annat. Det är den insatsen jag har valt. Jag kan få ett nej, men jag ska inte få en annan insats istället. Om du förstår. Och det här är ju en grundpelare i LSS. Det är den enskilde som är expert på sitt eget liv och ingen annan. Och vi ser i direktiven att man slirar lite på det här. Det handlar om, ni har i uppdrag att göra en översyn av incitament och förutsättningar för val av personlig assistans. Står det. Det finns liknande formuleringar på några andra ställen om att någon annan liksom bör avgöra vilken insats som är lämplig och ändamålsenlig och träffsäker och sådär. Och då känner ju medlemmarna i föreningen JAG att här finns det en risk att vi som då har valt personlig assistans kan komma och mista den för att någon annan tycker att något annat vore bättre. Är det här en reell risk, tror du? Så läser inte jag direktiven faktiskt. Men nästa gång vi träffas kanske ni kan peka på vart, vilka rader ni tycker att ni får den uppfattningen att någon annan än brukaren ska påverka. Däremot finns det ju skrivningar om till exempel privata aktörer då, deras påverkan eventuella på brukaren, att de får ett väldigt stor inverkan. Där står ju faktiskt saker i direktiven. Och då handlar det inte om att det inte är brukaren som ska bestämma, men det är det där, hur går det här till? Vem får man goda råd av? Ska det vara... Det finns ju då tankarna på att man kanske ska få stöd av en myndighet som hjälper en istället för en privat utförare. Det finns skrivningar om alltså rätt till rättshjälp på något vis då, i samband med att man skulle ansöka om insatser. Ja, liksom alternativa. För det är ju det att när det är komplicerat så är det ju, för inom andra områden, då är ju tanken att man ska ringa till myndigheten. Och om man inte förstår det här med bostadsbidrag, då ska man ringa till en myndighet och prata. Man har ju inte... någon privat utförare som hjälper en att prata med myndigheten. Och så det är lite speciellt inom det här området. Och det är väl det de tycker att vi ska titta på, om man kan göra något motsvarande. För att det är ju komplicerat såklart. Det finns många andra områden som också är komplicerade där man får hjälp av myndigheten själv. Jag tycker att det kanske är myndigheten som har ansvaret för det här som borde förklara och ge goda råd. Så det är någonting vi, en sån här fråga vi behöver titta på. En annan fråga som ingår i direktiven att se över, det är huvudmannaskapet. Och det här är ett stort hot för medlemmarna i föreningen JAG. Många har erfarenhet av insatser från sina kommuner före assistansreformen eller liksom vid sidan om på något vis. Och vi vet att personer med så stora behov som JAGs medlemmar blir ett problem i kommunerna. En allt för stor kostnadspost i den kommunala budgeten som konkurrerar med andra kostnader. Och det här har vi så att säga in på skinnet, många av medlemmarna i JAG. Så att alla diskussioner om huvudmannaskap är hotfulla för oss, även om vi kan se fördelar. Alltså vi ser ju det statliga huvudmannaskapet för den större delen av assistansen som en förutsättning för att det här ska fungera. Och ytterligare statligt huvudmannaskap kan vara intressant, så att säga. Det får ni gärna utreda. Men vi skulle ju vilja se att det här med liksom ökat ansvar för kommunerna på något vis, är att ni ser hoten med det. Det är ett medskick egentligen mer än en fråga, men du får gärna respondera. Nej, men det är ju en sån här klassisk fråga att helst vill man att den som har, att en enda aktör ska ha så många verktyg i verktygslådan som möjligt själv och liksom rent sakligt då välja då verktyg att i det här fallet för den här individen utifrån vad den vill
så är det det här som funkar bäst. Och där kommer vi säger ja till det och nej till det. Och så har man en dialog. Direkt det blir många inblandade, då blir det alltid det där att vi har ju lite pressat nu, så det vore jätteskönt om du istället ville ha någonting som den andra betalar. Och så håller, då är det risk att de där två som ska betala, det tar en massa energi och det går långsamt och trögt. Samtidigt är ju vi har ju kommuner och vi har stat och vi har landsting. Och det går inte att trolla bort. Men på något sätt vill direktiven vill ju att vi tittar på den här frågan också. Går det att göra på ett annat sätt än idag? Och då finns det egentligen hörnlösningarna. Allt ifrån att staten gör allt till att kommunerna gör allt till att vi hittar en bättre ansvarsfördelning än den som finns idag. Men vi kan ju också komma fram till att det går liksom inte att trolla bort det här problemet. Men det är ju en tydlig fråga. Titta på det här. Det vill de. Vi, föreningen jag var ju med i arbetena när LSS skrevs och utformades. Och vi vet ju hur diskussionerna gick kring det här statliga huvudmannaskapet. Vi var ju också med och gav faktaunderlag kring det beslutet att det skulle bli som det blev sen. Vi vill också understryka, och det har ju du redan sagt, hur viktigt det är att ta vara på de stora kunskaper och erfarenheter som finns. Bland annat i den här föreningen. Den här föreningen är ju som sagt unik. Vi har en kompetens om framförallt då i de nuvarande personkretsarna 1 och 2 som ingen annan har. Därför att vi är de enda som består av dem. Alla andra, eller många andra, tar sig rätten att tala för den här gruppen. Men det är bara vår organisation som består av den. Och ibland så framställs personer som jags medlemmar som svaga. De omnämns ibland av myndigheter som de som inte kan välja, de som inte kan framföra sin vilja och sådär. Och vi vet att så är det inte. Alla människor har en förmåga att kommunicera. Åtminstone med någon som man känner väl. Och åtminstone i situationen. Och åtminstone kan man visa gillande eller ogillande i situationen för någon man känner väl. Men de personerna behöver ju använda sig av det starka stöd som man har i form av en legal företrädare. Det är ju så det ser ut. Och det här har ju vi har ju liksom utformat hela vår förening, hela vårt arbete och även vår verksamhet i vårt kooperativ utifrån att samhället erbjuder stöd i form av en god man. Och därigenom kan alla utöva självbestämmande. Och den här modellen eller det här sättet att tänka, det är egentligen den som så att säga bara har rörelsehinder eller har en annan funktionsnedsättning förstår det här lika lite som vem som helst. Så att vi kan inte bli företrädda av någon annan, det vill vi skicka med. Vi vill hemskt gärna vara med och dela erfarenheter och vi kan jättemycket om det här. Så det är bara ett medskick. Att ni kan väldigt mycket om det här, det betyder jag inte alls. Så att en sak vi måste göra ganska tidigt i utredningen, det är att vi måste sätta oss och kartlägga alla som kan saker ur olika perspektiv och olika saker. Ni kan är bra på era saker och så finns det många andra som är jättebra på det de gör. Och vi måste ju på ett effektivt sätt få med er i det här arbetet. Vi kan inte gå runt och småprata med alla hela dagarna, men vi kommer ju ha referensgrupper, expertgrupper. Vi kanske kommer att ordna sådana här hörningar eller hearings då. Och sen med några så kommer vi alltid vara tillgängliga för samtal och sådär också, men att det här sker på ett effektivt sätt. Och jag tror att vi kommer göra det väldigt mycket i början av utredningen. Fort få upp alla era inputs och kunskaper och sen sätta oss ner och bearbeta det där. Och sen kommer vi såklart återkomma med frågor löpande. Men att vi gör ett ryck i början här nu. Och sen när vi börjar komma någon vart så kommer vi också koppla in alla för att se, vi tänker åt det där hållet. Hur ser ni på det? Så var inte oroliga för det. Vi kommer behöva er och många andra. Då är vi redo efter semestrarna. Det låter bra. Jag ska släppa in någon fråga från publiken. Är det någon som har någon fråga till Anders? Ja? Du ska få en mikrofon. Ska jag skrika eller? Nej, du får prata i mikrofonen. Rasmus Nerman är från Humana, VD på Humana. Jag tycker det du säger låter väldigt lovvärt inför den här utredningen, att prata med jag-stil, prata med privata utförare. För mig är det viktigt att se personlig assistans, dels ur samhällsperspektivet som du pratar om, men också, om man framförallt med tanke på kostnadsutvecklingen, ser det också med respekt till de andra insatserna enligt LSS-lagstiftningen, för det är ju 10 insatser och det finns en god anledning till varför personlig assistans har blivit en av de mest
populära insatserna, så det har mycket, och det har man faktiskt inte riktigt tittat på än. Så dels att titta på det samhällsekonomiskt när man tittar på alternativa insatser som du påpekar alltid är betydligt dyrare, men också ställa sig frågan varför blev just personlig assistans så populär insats enligt LSS-lagstiftningen, för det har man inte tittat på riktigt. Den är jätteviktig och den förklarar också i mångt och mycket varför det är en dyr insats, för att den blev så populär. Och vi är gärna tillfrågade om ni vill ha tips. Jag håller med, det är en jätteviktig fråga varför den är så populär. Och egentligen finns det ju en tydlig, väldigt tydlig fråga i direktivet också. Varför har kostnaderna för personlig assistans, assistansersättningarna, ökat så mycket? Och ett svar kan ju vara att därför att den är bättre eller kostnadseffektivare eller mer, ja, den tillgodogör, den uppfyller behoven bättre. Men det finns också i direktiven antydningar om att det kan bero på annat. Och det, så det där måste vi försöka skälka upp i olika förklaringar. Vad är vad? Så det är helt relevant fråga som vi måste svara på. Jag kan få lägga till där. Jag heter Linda Forselius och är god man till föreningen Jags vice ordförande. Och den anledningen som han och många andra, jag tror alla som har valt föreningen Jag, anledningen till att man har valt personlig assistans är för att man på, det är det enda sättet att behålla makten över sitt eget liv. Och det är precis som Cissi säger, det är lätt att tro att om man har kognitiva funktionsnedsättningar, behöver stöd av en god man för att fatta beslut, så har man därmed inte makten. Men det är faktiskt tvärtom, det enda sättet att behålla makten över sitt eget liv. I föreningen Jag så har man, förutom att vi att man får hjälp av sin god man att fatta beslut och så har man också en personlig arbetsledare som känner en väl och som jobbar tillsammans väldigt tätt för att kunna verkställa hur vill jag utforma min personliga assistans. Vem vill jag ska assistera mig vid just det här unika tillfället? På vilket sätt och så vidare. Det är det enda sättet för en person som har stora funktionsnedsättningar att kunna göra det. Och det handlar också om individuell upplärning. Om jag inte själv kan berätta för en ny assistent hur jag vill ha min assistans, så måste jag få hjälp av någon annan. Och det är också väldigt unikt att kunna ha någon som går bredvid den nya assistenten och lär upp den. Dubbelgång, introduktionsutbildning. Så det är flera anledningar till varför det är otroligt viktigt att vi kan utforma stödet på det här sättet. Men det, klon i det hela är att det enda sättet att behålla makten i sitt eget liv. Uppfattat. Bra, vår tid är ute. Vi tackar dig så jättemycket för att du kom hit. Vi håller kontakten. Stort tack att jag fick komma. Mycket intressant. Bra verksamhet i det här tältet. Jag var här några gånger igår och kommer säkert bli fler gånger. Tack. Du är så välkommen tillbaka.